Och han var ju också en riktig textbildsmästare. Du får gärna hålla den lite högre upp. Ja då, ja. Så, var lite rädd för att bli smittad, sa du. Jag känner, kan hålla på. Nej då, men jag tror det får bli den då. Vänerns pärla höll jag på att säga, men det är en komposition av mig själv. Ja. Den kanske kommer senare i löpet av helgen, eller så finns det på i alla fall en av mina plåtar. Men här kommer då Vänerns vågor av Carl Gylling, lagad i cirka 1936, tänker jag. Då lär vi in Alf Fogedal avsluta konserten för idag. Alf Fogedal, varsågod. Tack.